byxorna och börja med en helt ny video. I denna video så ska vi faktiskt tacka er för att vi har fått 100 prenumeranter. 1000. Nej, 100. Vi har nått 100. Och då har jag lovat att vi ska ha en specialare som ni tycker är väldigt kul. Och vad ska vi göra det? Har vi gjort den någon gång? Någon special. Ja. Nej, men ni skulle vilja göra detta. Eller nej, men skit det. Ja, skit det. Okej, men idag ska vi faktiskt hoppa på Jump Yard. Och jag ska i alla fall åka i de här i taket. Och ni kommer få se allting. Och vi ska hoppa och lära oss nya bolter. Det ska vara kul så ni ska vara där och hjälpa oss. Och det är sånt. Men tänker jag, vi får se oss där. För att jag har inte så jättemycket minne kvar. Har vi inte sagt detta till någon? Jo, då har vi. Hej då. Alltså, jag vill bara säga så. Nu när jag redigerar så glömde jag säga att eller jag glömde att jag bara de videosar vet du, som jag sa ja, jag vill bara säga att tack så jättemycket till Jump Yard för att de ville bjuda på den här åkrundan och alltså jag tycker helt ärligt att ni borde åka dit nu i helgen till exempel och bara åka och det är skitkul. Alltså, de har snäll personal, allting. Ja. Och tack så mycket för att ni ville bjuda. Jag kommer lätt åka dit flera gånger. Och så. Så jag tycker verkligen att ni ska åka dit och åka. Så, ja. Och hoppa. Alltså. Och de har skit och mat, allting. Så, åk dit. Det är skitbra. Ett tips från mig. Lisa. I basketdojer. Och med solblekt hår, Lisa, du har nu ett språk som även jag förstår. Ja, din tankevärld kan jag se. Okej, okay, nu ska vi gå. Ja, alltså jag är... Men jag dör nu. Va? Jag kan sitta här skitperfekt. Berätta din upplevelse. Alltså man får en energikicka så man känner sig bättre. Man står klar. Man står klar bara. Men alltså man får lite såhär i svängar och man woho! Man känner sig fri alltså. Man blir lite skakig så här i benen då. Och sen får man lite tårar i ögonen för det går så jävla snabbt ändå. Kolla. Så är jag aldrig när jag börjar köra långt. Det är på tävling.
bilen. Jag kör då. Oh shit. Spider-Man could never. Men för fan hoppar ni.
tagit i halva. Det är 3-4 streck. Det är 4 streck. Okej, 1. Jag får lite... 1-5. Det är 1. Jag kör. Hur ska jag filma det här, hade du tänkt? Filma uppåt. Jag hade gärna att köra. Ta ett grepp. 1, 2, 3. Filma er båda. Filma båda. Jag filmar bara en liten stund. Är det allt uppåt? Var fan försvann du någonstans? Jag vet. Redan? Fan vad dålig. Alltså wow, du får ju maxa. Ja, ah, inte, du kommer ju längre än så. Du måste hålla på nian. Nej, jag orkar inte. Så. Ja, jag tror det. Ska jag hoppa med då? Gilla och dela, okej då? Och del nummer... Och glöm inte att dela den här videon och... Glöm inte att dela den här videon. Säg det igen. Glöm inte... Men vad skulle jag säga? Glöm inte att dela den här videon. Men jag vill också vara med. Kan du göra... Okej. Okay. Säger du då? Jag när jag är död. Så här kommer jag se ut när jag är död. Alltså, bra content. Nej men tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att prenumerera och likea videon. Och ännu en gång, tack så mycket för Jan Pjol för att de ville bjuda oss på detta. Och ge ett samarbete. Men, ja. Om inte ni gillar videon så jumpar jag. Ja,
Tjena, vi ses i nästa video. Hej då.